Jag börjar med den här skylten som jag hoppas ni ser där. Den skylten betyder att inget motordrivet fordon får köra om ett annat motordrivet fordon förutom moped och motorcykel med två hjul. Så den här röda som här är en bil, det gäller också buss och lastbil och traktor och alla fordon. Man får bara köra om motordrivna fordon som är på två hjul. Alla andra är förbjudet. Man får inte. Sen har vi nästa skylt som ser ut så här. Där är det en lastbil som är det röda fordonet. Det betyder att tunga lastbilar inte får köra om motordrivna fordon. Bara moped och motorcykel på två hjul. Men om den här skylten sitter vid vägkanten och jag kör bil, en vanlig personbil, då får jag köra om. Eller om jag kör en buss, då får jag köra om den här bilen. Det är bara tunga lastbilar, alltså lastbilar som väger mer än 3500 kilo, 3,5 ton, som inte får köra över. Så väger du 3520 kilo i en lastbil, då får du inte köra om. Men väger du 2900 kilo, en lätt lastbil, då får du köra om. Det är den skylten. Sen har vi nästa skylt som är en sån skylt. Och den betyder att det här vägmärket tar slut. Det försvinner. Det gäller inte längre. Så det betyder förbud mot omkörning upphör. Bort. Och det kan ju då förstås vara en lastbil här istället. Och då är det den skylten som upphör. Upphör betyder slutar att gälla. Det upphör. Så att köra om en omkörning. Man kan köra om på en väg, men inte om det är omkörningsförbud. Sen har vi en viktig vägmarkering som också finns på vägar ibland. Här har vi en väg. Här är vanliga vägmarkeringen. Ett körfält däråt och ett körfält häråt. Här har vi en linje som är heldragen. Heldragen. Den här linjen är streckad. Heldragen. Om du har en heldragen vägmarkering, en heldragen linje i vägen, så får du inte korsa den. Den här bilen får inte köra där. Nej, det är förbjudet. Han får inte köra där, eller hon. För du får inte korsa den här heldragna linjen. För den varnar om att det är olämpligt. Det är inte bra att ligga på andra sidan. Det kanske är en backe längre fram.
Man ser inte ordentligt. Det är farligt. Den linjen får man inte korsa. Men om det kommer en bil härifrån. Jag är superduktig på att rita bilar. Det ser ut som den åker bakåt, men han ska åka framåt. Där det lyser fram. Den här bilen får köra över den linjen. Det är okej. Eftersom på den sidan, motsatt körriktning, är inte heldragen linje. Den är sträckad, inte hel. Så därifrån får man köra över. Härifrån, där heldragna linjen är, får man inte köra över. Inte korsa, inte korsa. Däremot, om den här bilen kan köra om en bil som ligger här, då är det okej. Den kanske kör om en bil, det kanske är en bred körbana. Men man får inte korsa den heldragna linjen. Det är förbjudet. Så det var lite om att köra om varandra i trafiken. Jag hoppas att du lärde dig någonting. Hej då!